magen här. Sura godisar har funnits sjukt länge. Men nu för tiden så har det börjat komma godis som folk säger är ännu surare. Som alltså ska vara mycket surare än vanliga. Och det är det vi ska testa idag. Och den vi ska börja med är den här. Extreme Sour Fuse. Kishan. Luktar kemikaliskt. Vi ska bedöma det här sen och hur sura de är från 1 till 5. Och 5 är då jättesurt och 1 är inte så jättesurt. Nu kör vi. Jag vet inte. Det smakar typ som vanligt. Det är så här, godis typ. Godis. Det här ska vara extreme sour. Men det var, de var jättesöta, det var bara gott. Om man vill äta surt godis, då ska man inte köpa det här. Nej. En poäng för dem. Nej, vi lägger dem i skålen. Nästa godis. Toxic waste. Toxic waste. Lägg ner i skålen. Jag tar räpple och hon tar vatten. Jag tror inte den här kommer vara supersur, men jag tror ändå den kommer vara väldigt sur, men inte så här. Jag fångade den. Den här ser inte sur ut, men den luktar surt. Ja, det var kul. Mm. Alltså, jag börjar gråta. Jag har den ute i kinden och så suger jag upp allting. Alltså, det svider. Men nu blir den söt. Skriver du? Nej. Alltså, det känns bara direkt man stoppar in den så här på tungan. Man känner bara, ja, så här jättesur. Bara så här, det så här brinner till och sen så. Mm, nu är min söt. Toxic waste ger vi 3 poäng. Ner i skålen. Nu har vi Brain Blasters Dark Fruit Mega Sour Candy Hard Candy. Okej, nu kör vi. Hur är det? Det här var sur. Den är sur. Nu blir min söt. Den här var verkligen super, super sur. Men det försvann väldigt snabbt. Så jag tror att många hade klarat att äta den här bara man liksom fortsätter ha den i munnen. För det går snabbt. Vi ger de här, jag tycker 4. Fyra är fyr. Ner i skålen. Yes. Och nu kör vi de sista. Warheads. Ja. Gud vad få det var i paketet. Så nu kör vi. 1, 2, 3. Jaha. Jag nuddade på tungan. Men Steiner. Men. Alltså, den här är 5 totalt. Den här skiljer sig från de andra för det var supersur i början. Ja, de andra var så här ganska. Eller de andra var, alltså, de andra den var här, så här. Brain Blaster. Den var inte exakt lika sur, men den var väldigt sur och så fortsatte det länge. Så den här tycker jag var surare. Brain Blaster. Vi är den här. 4! De som fick sämst poäng, det var den här, var Airheads. De som var näst bäst var Toxic Waste. De som vann var Warheads och Brain Blasters. Det kan ni ta för alla ni som är sura. Gud vad jag är rolig. Okay. Hej då! Peace out.